Havet har blygt, dragit sig tillbaka mitt på dagen. Faktiskt ett torr. Så här ser Ebbe ut. Svårt att tänka sig att igår slog vattnet över muren där och dränkte folk. Kaskader och skum. Människor går på stranden, på sanden. Jag kan till och med gå ut till den här ön. Så länge man har koll på den som går tillbaka så att man inte blir kvar. Sitter och mediterar i sanden.